bara, nu står jag precis och... Va? Nu står jag här och ska precis sminka mig. Jag har precis blivit utelåst. Men jag kom till slut in, som tur är. Tänkte bara, shit, ska jag sitta här i flera timmar och inte kunna göra mig i ordning med det? Ja. Jag har precis tänt min fina stjärna. Den stjärnan lyser så klar. Sen har jag tänt min fina ljusstake också. Jag ska tända dessa. Perfekt. Jag har inte städat mitt rum för det ser kaos ut. Men jag vet inte. Just det. Här är min dagens outfit. Skoja. Nej, men jag visste inte riktigt vad jag skulle ha på mig då. Så jag valde min mammas tröja istället. Jag tyckte den var rätt fin och den var lite oversize så. Vi kan ju faktiskt... Här ser ni mitt starkiga rum. Jag kan faktiskt gå till den här paradisasken som är väldigt viktig för mig på julafton. Och så tar vi en. Och så tar vi... Nu ser inte ni här för att det ser med vårt ljus. Typ där. Den tar vi. Efter, vad heter det? Efter jag sminkar nu. Så får ni se en ny Jennifer. Varsågod. Precis vad jag behöver. Ja. Tack så mycket, titta. Nagellack. Jag känner att jag bara fryser lite. Åh, pengar!
Loggar du? Vad sker du? Sker, fröken? Sker? Nej. Nej, jag sker inte. Jag sker innan. Varför tog sån lång tid? Sker. Älskling. Jag trodde att Hans hade fastnat, men han skyllade sin mobil. Ska precis kolla på julkalendern. Vänta, jag ska ta upp det här. Julkalendern, woho! Sista avsnittet då. Sen ska jag äntligen sova. Det ska bli så skönt. Jag har haft en jättebra dag faktiskt. Om jag ska vara helt ärlig så har det varit den bästa julafton på ganska länge. Annars har jag liksom bara varit med mamma och hennes man. Förra året var vi med min killes familj och det var jättemysigt. Men detta var extra mysigt faktiskt. Hoppas ni har haft en jättebra julafton och jag vill önska er en riktigt god jul. Glöm inte heller varför vi firar jul. Det är viktigt. Ha det så jättebra allihopa. Och god jul och gott nytt år. Ja. Remember.